God dag, jag tänkte vi skulle ta och titta på hur gör vi för att boka en handledningstid i kursen. Så, vi tar och börjar med att surfa till hemsidan som vi har på Canvas. Där ute till vänster hittar vi kalender, den trycker vi på. Sedan trycker vi på knappen hitta möte. Väljer vilken kurs det gäller, i mitt fall så är det den där kursen som jag vill leda eller ha handledningstid i. Vi ser nu här att om vi scrollar ner till dagens datum så ser vi här att imorgon finns det handledningstider. Exempelvis klockan 7, 20:07, 20:08 och så vidare. 20:07 passar bra för mig så jag tar och trycker på tiden. Jag skriver att jag behöver ha hjälp med vad jag behöver hjälp med här. Ju bättre hjälp du kan skriva här, ju mer kommentar du kan skriva som ringar liksom in ditt problem, desto bättre handledning kan vi ge. Om vi får lite tid att förbereda så blir det bättre. Sen trycker jag på reservera och nu ser vi att den tidslotten inte längre är ledig. Jag kan klicka på den tidslotten och se att här är det någon som behöver lite handledningstid här. På det sättet gör vi helt sonika för att boka en handledningstid på en kurs. Tack!